Efter närmare 5 års väntan anlände den första av de 2 nya fartygen som ska ersätta Sundsbussarna till Helsingör igår kväll. Och det var glada miner bland ledningen i Ace Link och bland de representanter från Helsingörs kommun som mött upp på Kongekajen. Simara, som fartyget heter, är ett par storlekar större än nuvarande Sundsbussar. Det kommer att innehålla restaurang, bar, café och shop förstås. Under färden kommer man bland annat att kunna följa sportevenemang på stora skärmar placerade runt om på fartyget. Men det dröjer ytterligare en dryg vecka innan första passageraren släpps på den 1 december. Fram tills dess ska besättningen bekanta sig med det nya fartyget.